Då kanske han inte kan döda någon då, eller? Kan han ha försökt döda någon då, men misslyckats? Jag vet hur det känns. Ja, Morgan Tjeck, kriminalkommissarie. Ja, hos polisen alltså. Jag har en del av dagen på mig, vet du. Det här ska vi testa, sir. Jaha, med skosidor som vanligt, eller? Nej, det är inga stenhållen, sir. Det jag kom på det när jag pissade i morse och spolade, sir. Hembränd på gurkan. Känner du igen det här föremålet? Ja. Det var svår nöt att knäcka. Polisen, Rallis Flingström. Ja, har du fått nog? Aj, aj! Jag har varit på Cypern. Jag var där när mordet skedde. Och vem kan intyga det då, din ooriginella, slippriga jävel? Klänningsblomman var inte färdig. Fan, då måste jag in lite igen. Inte så, fattar du. Det var en till viktig sak. Det där är död säsong. Smakigt. Okej, vad är det som har hänt då? Förmodligen har offret fått i sig någon form av gift. Jag hade gärna bytt med honom om det inte vore för att han var död såklart. Ge mig ett enda skäl till att inte bura in dig med en gång. Ge mig ett svar för fan! Vad var det du ville, Raring? Jag är här för att ta reda på lite mer om skedmordet som skedde förra veckan. Ja, vi ser. Morgan gjorde en vild gissning och du och Gunnar råkade köpa samma sorts glass. Men då ska vi se. PMS lejde alltså mördaren för att döda Frans. Då visste PMS att Frans brukade klä ut sig till kvinnor. Hur fick du reda på det? Har du undanhållit information? Ja, tyst. Alltså, jag läste det på Spocks lapp. Fan, jag läste ju jag också! Nej, du hade tummen för. Varför är jag alltid en hökkyckling? Varför är allt ute efter mig? Varför pratar du inte alltid så? Fuck you, okay, hörs.